Nej, men jag trodde faktiskt att hon skulle vinna. Jag tycker att det kändes som det. Så jag blev inte jätteförvånad. Jag sov ju gott i natt, och så jag såg det nu på morgonen. Men det är super, super kul verkligen. Vad tror du det kan betyda för henne? Det betyder att hon kommer kunna välja vad hon vill göra. Det betyder att hon kommer kunna påverka de filmer som hon är med i. Eller hon kommer kunna välja liksom, vilka sammanhang hon vill befinna sig i. Och det vet jag betyder jättemycket för henne.